Mitt namn är Robin Lundén och jag är narkosläkare i Lund. Och det här är en film om hur man kan använda ultraljud för att identifiera luftvägsstrukturer. Den är framtagen i samarbete med Carolina Persson och Louise Walter på vår Öronäsa hals halsanestesi sektion Målet är att identifiera strukturer som är viktiga när man ska anlägga en kirurgisk luftväg. Och det har man traditionellt gjort genom inspektion och palpation, men det har visat sig att de metoderna är inte så träffsäkra och det går sannolikt att få det bättre med hjälp av ultraljud. Det är alltså en teknik vi kan använda för att orientera oss inför en perkutan track eller för att förbereda oss inför en högrisk sövning där vi vill veta var membrana crico som är strukturen mellan det gula och röda i bild, för att veta var den är någonstans om vi behöver göra nödkonjunktomi. Det finns även tekniker där man använder ultraljud för att verifiera att man har ett korrekt tubläge. Vi börjar vår undersökning precis ovan sternum i transversell riktning där vi alltså får halsen i genomskärning. Trakea är luftfylld så att den blir mörk på ultraljudsbilden men även brosk är lågekoigent så det är också svart. Som till exempel trakealringen som här är markerad med rött. När vi rör proben i kraniell riktning ser vi en följd av trakealringar och nu kommer vårt första viktiga landmärke, nämligen Tyroidea, som vi inte vill skära i när vi ska lägga en perkutan track. Här ser vi tydligt istmus och de två loberna som högekogena områden ovan och kring trakea. Nästa struktur som dyker upp när vi rör oss proximalt är krikoidbrosket, den gula strukturen på den infällda bilden. Det är en häskoformad struktur som ser ut som en trakialring, fast större. Och vi markerar den med gult här i bilden. Precis proximalt om detta ligger membrana cricothyroidea Och på bilden uppträder det som ett skarpt vitt band med reverberation artifacts under sig. Det vill säga, ekofenomen som uppstår när ultraljudsvågorna möter en distinkt övergång från vävnad till luft. Nästa struktur vi ser är tyroideabrosket som är som ett upp och nervänt V märkt med röd färg i bild. Strax under det ser vi i blått delar av muskulaturen till stämväcken och de framtyder ännu tydligare när våran modell talar. För då pratar jag nu eftersom jag är ombedd att prata. Sen kan vi svepa ner tillbaks över halsen igen och se krikotyroidea-membranet med reverberationsfenomenen, krikoidbrosket som en tjock hästsko och sen en serie med trakealringar. Om vi nu rör proben försiktigt åt vänster så ser vi en tjockväggig struktur parallellt med trakea och det är esophagus. Här markerar i rosa och den blir ännu tydligare när vår modell sväljer och man faktiskt ser peristaltik i den. Den här kan man bra att identifiera för att bekräfta att man inte har en trakealtub där efter intubation. Nu vrider vi vår prob 90 grader och har den i longitudinell riktning. Och här ser vi trakealringarna som ett pärlband med små svarta uppklarningar. Vi rör sedan vår prob försiktigt i kraniell riktning. Och här ser vi en större oval uppklarning som är krikoidbrosket. Precis kraniellt om denna ligger membrana krikoteroidea och efter det antydan till en uppklarning som är Tyroideabrosket. För att markera var den ligger kan vi använda en tunn kanyl som vi för in under ultraljudsproben och vi ser här hur skuggan av den kommer in i bild från höger. När skuggan ligger precis i höjd med krico membranet kan vi ta bort proben och markera det läget med en penna. Och då har vi ett märke som innebär att vi är förberedda om behov för nödkonjunkturmi skulle uppstå i något kliniskt sammanhang. Fler filmer finns på internetanestesi.se